I en lägenhet i Skäggetorp i Linköping pågår projektet Vårt Nygård. Där kan romer få hjälp med lite allt möjligt. En av dem som kom dit idag, det var Dika Salja. Och tackar kommunen för det här stödet och hjälp hon får. Varför är det så viktigt? Så sett puri. Det är viktigt för mig för att jag är gammal och jag är analfabet. Hon fick hjälp med att fylla i papper och förstå vad som egentligen stod i den post som hon hade fått. Och det är den här typen av arbete som Linköpings kommun i framtiden ska kunna satsa ännu mer på. Som en av fem kommuner har de blivit utvalda av regeringen för att arbeta extra med att inkludera romer i samhället. Eftersom kommunen redan nu jobbar med frågorna blir det här en möjlighet att satsa ännu mer. Vi lär oss, vi vill mycket och det finns ett engagemang på många nivåer. Både från politiker, oss tjänstemän, också från romerna själva. Idag jobbar Vårt Nygård med så kallade brobyggare. Det är romer som hjälper andra romer med att bättre inkluderas i samhället. Och för de 700 000 kronor som kommunen nu kommer att få i 4 år framöver kan de satsa på nya områden. Det innebär då att jag ska kunna jobba med unga tjejer och deras föräldrar. Jag kommer följa med dem tjejerna. De går i mellanstadiet. Jag kommer följa med dem hela vägen i högstadiet. Primärt då direkt så ger ju det här oss möjlighet också att kunna utveckla och utvidga arbetet. Framförallt när det gäller den kvinnliga brobyggaren, den här romska brobyggaren, för att kunna intensifiera arbetet med familjer, föräldrar och unga tjejer. Tack. Hej, hej.